Hej! Förlåt. Det börjar bra det här. Jag filmade den för en stund sedan. Jag är så himla varm. Och som ni har sett förut så att jag torkar mig med något slags papper. Och nu gäller jag att använda rätt papper. För jag upptäckte när jag hade filmat en stund att jag hade en pappersbit i pannan. Och det ser inte så snyggt ut. Så man måste ha ett speciellt papper för att kunna torka sig. Ja, det var lite från ämnet. Jag ska visa er hur långt jag har kommit med mina 7 läppprodukter som jag tänkte ta slut på före midsommar. Och vi börjar raskt. Jag ska bara sätta på... Jag tar tid på den här videon för att eftersom jag har så himla mycket problem på sista tiden att det bryts så tänkte jag att du ska hålla lite koll på klockan. Så att jag inte filmar för länge. Vi börjar. Vi kan börja med de här läpppennorna. Till att börja med så har jag en läpppenna från Sephora. En sån här... utan färg som är mer som en primer. Jag ser vad den heter. Den heter Clear. Den här har jag faktiskt inte använt alls. Så att den är egentligen inte så kul att visa. För att jag har valt att fokusera på den andra läppennan som jag har. Som är från Model Co. Och ser ut så med lilla pennvässaren. Och färgen på den är Illusion Nude. Och den här har blivit ganska liten faktiskt. Jag ritade på ett otroligt kladdigt papper här, men jag kan i alla fall få titta. Så här. Ser ni? Där uppe var jag förut och nu är jag där ner. Så att det här är, det går bra med den här. Jag tycker att den är lite för brun så att jag vill gärna göra slut på den så blir jag med den. Varför stänger jag den där för? Så. Det var den, nummer 2. Tredje produkten som jag har kombinerat med just den sista pennan jag visat är detta Revlon tror jag att det är. Och det är en, varför jag säger tror, det är för att det har skrapats av så jag har ingen aning. Nummer 8 har jag skrivit någonstans, men det är en sån här penna, eller sån här läppstiftspenna. Och den här är ju inte stor, ser ni vad lite det är kvar. Om jag virar ner den så ni inte ser plasten så är det faktiskt bara så mycket kvar. Och den här har jag också ritat på ett litet papper, men det är så svårt, det blir så kladdigt när jag håller. Och den har vi där, så det är en bra bit som jag har kommit ner. Så den här, den och den förra läpppennan, det är liksom de som är mina fokusläppprodukter vad det gäller färg just nu. Då vill jag ta slut på den här, jag har haft så himla länge. Sen i projektet har jag också ett läppglans från Face Stockholm i färgen Maxippa. Där ser ni mina markeringar, hur jag har använt. På ett ungefär, den lägger sig aldrig den här. Det är alltid massa luft i den här. Den här har jag inte använt alls mycket, men ändå är det liksom en, har jag kommit ner en bit, vilket är bra. Inget som jag är särskilt förtjust i det här läppglanset. Sen så har vi ett läppstift som jag tycker jättemycket om, som är från, kan vi se ut på, så här, Yves Rocher. I färgen 42, Coral Voilé. Och den ser ut så. Den här tycker jag är jättefin. Den har jag använt men så himla liten. Jag ska lägga ner det först annars så kommer jag bara bryta av det. Ni ser, det är svårt att mäta utan att det blir kladdigt. Men där ser ni, det var pytteliten användnings... del som jag har använt på det läppstiftet. Men det kommer sen. Det får bli mitt läppstift efter den här Revlon-pennan. Sen har jag ett läppglans till som är från Dior. Som ser ut så och heter 653. Den här är rolig. Man ser ju väldigt lite i den här. Jag har faktiskt använt den bara kanske 2 gånger. Väldigt glittrig också. Man skulle kunna tro... jag vet inte. Jag vågar inte säga för det är som en... en passage där, men den här kan vara helt full och den kan vara ganska mycket gammal, jag vet inte. Den känns rätt tung, jag tror att den är ganska full. Också jättegammal, så den kommer sen. Och till sist mitt lilla chapstick i jordgubbslukt, smak. Jag har haft ett annat läpp alltså som jag använt, så den här har inte fått så mycket användning. Men ändå är det, den var så full när jag började. Och jag ska visa på pappret också. Jag tänker inte hålla på och försöka hålla mot pappret. För det är så kladdigt och jobbigt. Men då så ser ni på det strecket att jag faktiskt har kommit en bit där också. Så,
det var mitt läppprojekt. Jag tycker att det går hyfsat bra. Det är lite tråkigt att göra som jag gör, att jag fokuserar på typ 2-3 produkter, men det är ändå så att det, man ser mer framsteg om man gör så. Annars blir det så där pytte lite på alla, och det är inte så kul. Men förhoppningsvis så är jag klar med den här snart. Och den där lilla pennan, den försvann, rullade iväg. Och då kan jag liksom byta lite bland de andra läppglansen och läppstiftet som jag har kvar. Vi ses igen om ungefär 2 veckor. Tack för att ni tittade. Hej då!